Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Roumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Stena Recycling. Assembling. Och Eldialog. Ja, då är vi tillbaka här igen i KMTIs lounge och Glimt TVs sporteftermiddag 2018, och vi har fått ett nytt besök. Per-Erik Sajkov, Baltic, välkommen. Tack så mycket. Du har varit med länge nu i bandyn. Ja, det har varit. Ja, som ledare har jag varit med 35 år som ledare, jag jobbar med bandyn, så att det är en lång tid. Och jag är med fortfarande och jobbar, så att det kan man inte sluta med den sporten. Nej, hur ser det ut i bandyn, om vi säger, tycker du generellt nu, där vi sitter idag? Ja, om man tittar på elitserien då, så är det ju lite oroväckande när man ser Sandviken nu då, jätteskulder, Västerås, Villa gick minus förra året. Hammarby har också problem, det är ju de fyra bästa i princip då. Och det är ju lite oroväckande. Men bandyförbundet håller ju på med och vill gå in och lägga sig i det hela, att en viss procent av klubbarnas omsättning ska gå till löner bara. Så att jag tror att det är lite för höga löner helt enkelt. Mm. Och om man går till Allsvenskan då, så det tror jag lönerna på de flesta klubbarna har gått ner. Så att jag tror att de flesta allsvenska klubbarna mår ganska bra. Men det är vad jag tror. Mm. Du kommer tillbaka in lite mer på bandet, du och några stycken här, så ni liksom har fått det här att rulla igen med Baltic och den här biten. Och nu byter ni ordförande Sören Strömberg in. Men hur ser det ut för Baltic? Ja, vi har ju gjort ett stålbad kan man väl säga. I fyra år har det hållit på. Då. Men sista tre åren så har vi ju gått plus ekonomiskt. Ja, lugn i båten. Ja, det känns tryggt faktiskt. Men vi betalar ju inte så höga löner överhuvudtaget. I bandyn så är det så att man måste tjäna 3 000 per år om man nu ska vara proffs och klubben ska kunna äga en spelare. Tjänar du under 3 000, 2 009 till exempel, då äger inte Baltic dig, utan då är du amatör. Och då kan du byta när du vill. Kan du byta när du vill. Så att vi har väl 70% av truppen är ju det lägsta beloppet så att säga. Sen så har vi nyförvärv och så, kanske du måste betala lite mer. Men våran trupp är väldigt billig om man jämför i band i Sverige. Mm. En hygglig säsong förra året, och vad säger du om året? Så är det någonting ligger strax under mitten? Ja, jag har ju sagt, jag var ju tränare förra året, och det var en jobbig säsong var det faktiskt. Och den här allsvenskan är väldigt bra. Det är många gamla klassiska lag. Ja, och många spelare som har kommit från elitserien och går ner till allsvenskan. Som vi har de med Åby Tjureda till exempel där nere mitt ute i skogen. Men de har 4-5 väldigt bra klassspelare som har spelat i elitserien. Och 3-4 av dem går direkt in i elitserien igen om de skulle vilja. Så det blir ett nytt Frillesås tror jag nog. För jag tror Åby Tjureda kommer att gå upp i elitserien. Men med gäller Baltic då, så det viktiga är nu att liksom ligga där kanske 10 ungefär och klara sig utan att man får kvala. För det är tufft att få in 7 nya spelare och bygga upp ett nytt lag nästan kan man säga. Ja, hur har ni gjort när ni försöker få in och bygga om här då? Ja, vi har väl haft lite tur. Nu är det Erik Ramström som har jobbat med det här då, så jag har inte varit inblandad värst mycket. Men vi har haft lite tur. Det är några som har kommit in på högskolan och ska studera i 3 år. Och några av tjejer som har kommit in på högskolan som är sambo med bandyspelare. Så det är ju 4-5 stycken av de här som är 3 år på högskolan. Och det ser jag som väldigt positivt. Alltså man kan nästan börja bygga ett lag nu då. För framtiden. Ja, att ni kan få en liten stomme där då. Ja, och de är ju väldigt unga också då. Och sen Andreas Eriksson som kom från Gripen, han har ju varit riktigt bra. Det visste vi att han var riktigt bra. Han är ju inte mer än 27-28 år han också. Då, så att istället förra året hade vi rätt så många gamla, några stycken där som vi var tvungna att hålla igång för att vi skulle ha fullt lag. Och nu har vi fått yngre, hungriga spelare, och det kommer visa sig tror jag i slutet på säsongen att vi kommer bli bättre.
Det kom ju ett besked här också i våras här att det blir tak över Tingvalla också. Det kunde ju ha varit för många år sedan, känns det för en annan som har uppväxt med att det ska vara bra band i stan då, men det blir ju någonting att se fram emot för banden också då. Ja, ja det, som här för oss så känns det som ett måste. Liksom. Vi är så fruktansvärt långt efter de andra lagen då. På hösten så då. Och sen så kan du börja anordna kupper och jag känner ju hela norska banden, byt norska lag och de åker ner till Trollhättan och Vänersborg nu då. Kan vi få dem till Karlstad? Och kan det generera intresse och pengar? Och... Ja, och sen kan du ju göra aktiviteter kring matcher. Du vet att det är bra väder, så att säga, varenda gång. Och det blir så mycket lättare allting. Så vi får hoppas att de kommer igång 2020 så att den kan vara klar på hösten. För jag vet att de bygger upp de här hallarna väldigt fort. Så att, men det är i och för sig en väldigt stor hall i och med att det blir ju lite mer än bara bandy. Men när ni satte upp målsättning här under... För det var ni överens om alla spelare och ledare att vi ska hänga kvar säkert, men vi siktar inte på att vinna längre, på att vinna serien. Ja, jag är ju inte med kring lag och så, men jag var med på den där pressträffen i Stockholm och då hade vi ju siktat högre än vad jag tyckte. Så jag sa det att det är viktigt att man ligger i mitten och bygger upp det hela nu med de här nya. Det är inte lätt att få in sju nya. Och det är ju försvaret till exempel, det är bara en kvar i försvaret som förra året. Och sen så i bandyn så spelar man ju inte mer än 7-8 träningsmatcher. Så jag tror att lag och Bolti brukar alltid vara starka i januari, februari också. Så att de har gjort det bra hittills, men jag tror att de kommer att vara ännu bättre sen efter nyår. Och väder kanske, om det blir mer vinterväder, kanske blir lättare att gå på bandy också. Jag menar, det är ju en del klassiska lag som ni möter där som många känner igen namnen på. Ja. Ja, det är ju. Tyvärr så har vi ju lite för dåligt folk. Det ligger ju kring 200-250. Man skulle ju önska mer det, då. Det är helt klart. Då. Men vi har inte byggt upp klubben heller nog för att man ska liksom annonsera. Vi annonserar ju lite grann bara, men det är vi ju inte bra på. Man jämför andra innebandyn och handboll och ja, ishockey ska vi inte jämföra oss med. Men innebandyn och handbollen har ju mycket fina annonser i tidningen när det är matcher och så, men ja, vi har inte den ekonomin än att kunna betala sådana pengar på dem än, tyvärr. Men ni har ju en lite större match, vet jag, tog jag reda på i februari där när ni ska försöka att få alla man till hus, ja, till match. Ja, en sån ja, gratis sponsormatch. Ja, sponsormatch alltså. 9 februari då, mot Gripen hemma. Ja, då hoppas jag att vi kan profilera för att få rätt mycket folk då. Sen har vi ju Annandon som du var inne på. Det är ju, klassiskt. Jag såg nu att det ska förhoppningsvis... Så ska det vara ganska bra väder. Om det nu håller sig 1,5 vecka till, det vet vi ju inte. Men då är det 1000 pers i alla fall, hoppas vi på. Framtiden för Baltic här då, vad tänker du där? Ja, jag var ju inne på lite grann det här med spelarna då. För det första, klubben är inte så orolig för nu så länge vi kan hålla den här budgeten på truppen och så vidare. Men det är ju där som de här elitserieklubbarna, jag vill säga att de är det här gamla Baltic. När Baltic börjar bli bättre och bättre och bättre så blir lönerna dyrare och dyrare och så. Och helt plötsligt så sprack bubblan på något sätt. Va? Mm. Ju mer du får in, ju mer betalar du spelarna. Ja, och det där är inte vi får hamna igen, utan vi måste vara smarta. Då. Och då kommer jag ju in på det här med styrelsen. Att de, och jag är ju med på marknadssidan och hjälper till. Och vi måste ju vara smarta och se vad vi har för intäkter och utgifter. Och det har vi ju varit de senaste 3-4 år, var vi tvungna till det i och för sig då. Men nu får vi inte hamna där igen att det är negativt. För att skulle Baltic hamna en gång till i det här negativa med ekonomi och grejer, då tror jag att vi får slå en spik i dörrar där nere. Och det får inte hända nu när det blir hall. Nej, jag menar det. Det är klart att det har varit tufft för de flesta bandylagarna här de senaste åren. Man har ju sett, eller många av dem i alla fall, men det här med, man har ju traditioner, man har annan dag, man har en del derbyn, framförallt då kanske uppe i Hälsingland och det här då, men traditionen är viktig av bandyn. Ja, det är det. Om man tar Värmland helt, så är det ju Slottsbron har ju en konstrum bandymåna som inte de spolar upp längre. Ja. Eller aggregatet är inte igång helt enkelt. Jag tror man tar bort aggregatet till och med. Filipstad. Spårar heller inte upp med aggregat och allting, utan de väntar in vintern. Har slagit ihop med Lesjöfors. Mosserud har problem att få upp lag.
Man skulle börja titta igenom egentligen och försöka gå ihop mer och mer, speciellt här i Karlstad då. Mossrud, kanske Västerstrands damlag in i Baltic. Det är lite idé som jag har haft att fundera på, men försöka dra varann lite där då. Ja, och så sen så även ungdomslag och säg och bli en förening. Mm. Jag tror att det var mycket lättare att jobba då, men hur har ni på ungdomssidan? Ja, vi har ju inte så många, nu tror jag inte helt 100 nu då, men 4-5 ungdomslag. Men det är skridskokul, så är det ju mellan 180-200, både tjejer och pojkar, flickor och pojkar. Mm. Och Hasse Persson där som är med i styrelsen också gör ett kanonjobb där, med lite andra ledare också då. Så det finns ett otroligt intresse, och sånt blir ju mycket, mycket lättare att sköta när du får en hall också. Det är ju lättare att spela bandy än hockey till exempel, det är inte tacklingar och såna här grejer, det är lite mer öppet för tekniker, och bandy är ju fin sport på det sättet. Ja, jo. Med lirare tänker jag på. Ja, ja. Sen det för ungdomsbandy tror jag kommer bli bra om, nu vet jag ju inte hur det kommer att se ut på de här hockeyrinkerna. Det kommer ju ha två hockeyrinker på Tingvalla. Och jag anser att det är lättare för ett ungdomslag att träna bandy på hockeyrink från början. Bollen sticker inte iväg åt alla håll. Den kommer tillbaka i alla fall från sargen lättare. Mm. Så det kommer att bli tufft med tider i och med att vi har två lag som kan träna nu då. Mm. Och sen när det blir 100 meter istället för 140 meter så blir det lite mindre tider. Och det var också bättre om det vore en organisation kan man väl säga i stan. Men jag vet inte om folk jobbar på det, men det skulle vara mindre om i alla fall. Mm, det är viktigt för banden att tänka till när det är ett vägskäl här kanske. Ja. Med den här hallen. Ja, jag tror det. Men jag vet att Mossrud, de är väldigt trygga med att de vill vara egen förening. Och även Västerstrand, då, damlag och så. Då, men du tror det är nyckeln att ni hjälps åt mer? Det tror jag. Mm. Perik Sajkov, IF Baltic, stort tack för att du tog dig tid. Mm, tack så mycket. Och till er andra där ni fortsätter att se på Glimt TV och följer oss på sociala medier, Instagram, Facebook. Ha en bra dag. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Stena Recycling. Assembling. Och Eldialog.